Vad var det? Jag tror det hände någonting. Skit i det, fjorten. Nej, vänta, jag måste kissa. Spring fram om jag kommer ikapp. All right. Baby, you light up power like a body head. Nej, vad är det som händer här? Nej, nu får vi kolla tyst Vivian. Vi väntar. Åh nej, vad gulligt! Kan vi inte ta med den hem? Nej, vem var det? Vem var det som kastade? Ey, filma den! Lägg ner fucking kropp! Vem var det som gjorde detta mot dig? Åh nej, det slängde någon anka! Ah! Jag dödar dig! Jag dödar dig! Åh, han kom! Han kom! Hjälp! Kommer. Vi tar den andra också. Det är det som luktar. Jävlar vilken lackbomb. Jävlar! Åh nej, det slängde vår anka! Jävlar. Nej. Jävlar, vad är det som luktar? Alltså vad? Felix, jag säger det.